Det bästa är att möta med studenterna. Jag trivs väldigt bra för att möta studenterna regelbundet och träffa dem. Vi träffas koncentrerat under kortare perioder och sedan sköter vi våra studier själva. Och sen sedan så finns det då 100 stycken som sitter och lyssnar runt om hela Sverige. Men jag tycker att fler elever ska söka till Mittuniversitetet, främst i distans. Därför att det är ett väldigt bra sätt att studera och det ger väldigt mycket.